Så, då går vi över på paragraf 111. Kultur- och fritidsnämndens strategi och budget. Någon som önskar ordet? Christer Erlandsson. Igår i fullmäktige så fattade jag också beslut om en revidering av budgeten. Och i det fallet så innebär det som en konsekvens av de här delen utifrån det förslag som ligger här, att Hanvedens ishall blir kvar. Däremot att Brandbergens fritidsgård förändras på det sätt som här är redovisat, liksom Lakeside läggs ner och flyttas. I den delen så fattade fullmäktige igår beslut om detta och likadant då extra tillslag på 2,2 miljoner utifrån det här med hallproblematiken och det här med avställning av hallar ytterligare, så kommer man ta upp det här i kommunstyrelsen för att se över den delen, eftersom kultur och fritid sitter med Svarte Petter och vi vill värna hälsan i Haninge kommun för barn och ungdomar och även äldre, och då måste det finnas möjligheter för fritidsverksamhet som gynnar kropp och hälsa och själ. Och utifrån det så tycker jag vi går på det som fullmäktige fattade beslut om igår. Även här precis som tidigare. Du har ett eget yrkande. Ja, jag har ett eget yrkande och det är att vi beslutar med det budgetförslag som fullmäktige tog igår, vilket innebär i relation till det förslag som här förespeglas så blir det 2,2 miljoner mer i budgeten för kultur och fritid. Den andra delen är att Hanvedens ishall läggs inte ner som här föreslås. Det är de stora skiljelinjerna av ekonomisk och större del för kultur och fritid som vi fattade beslut om i fullmäktige igår. Och det är det förslaget som vi här lägger. Ja. Och det var en majoritet i fullmäktige som beslutade. Tobias? Jag yrkar bifall till det förslaget som ligger här. Ja. Det innebär att jag tolkar Folkpartiet vill lägga ner Hanvedens ishall, så vi är väldigt tydliga på den delen. Vi kan tolka det som att vi är för den här budgeten. Ja, det står ju så i förslag. Vi är för den här budgeten. Vi yrkar bifall. Moderaterna yrkar också bifall till liggande där. Så då finns det två förslag. Någon annan som önskar ordet? Raimond? Fullmäktige tog, om jag kommer ihåg det, fullständig enighet, nästan i alla fall. Både idrottspolitiska programmet och kulturpolitiska programmet i september. Och då har vi åtminstone när vi pratade i kulturpolitiska arbetsgrupper och så vidare, då sa vi så här: implementeringen av våra program, det ska ske i den normala processen. Budget och verksamhetsplan. Och nu föreslår förvaltningen att vi ska tillsätta en massa grupper och vi ska ta fram övergripande planer och så vidare. Om ni tittar på tredje stycket i punkten 1.3, program och policies, så står det då att man ska i nästa steg ska ta fram tidsplaner för arbetet och övergripande handlingsplaner för olika insatser. För båda programmen kommer arbetsgrupper att bildas för att fördjupa och förankra arbetet kring handlingsplanerna. Kultur- och fritidsförvaltningen kommer att inbjuda alla parter som berörs av arbetet kring att förverkliga målen i programmet. Jag hade i alla fall ambitionen som ordförande i kulturpolitiska programgruppen att se till så att det här, vi behöver inte ha speciella planeringsprocesser för det, utan vi har en budget som ska jobba och utifrån budgeten så gör förvaltningen sina planer. Verksamhetsplan. Vi ska inte ha någon tredje övergripande handlingsplan för kulturpolitiska programmet och idrottspolitiska program, utan det ska implementeras i den ordinarie verksamhets- och budgetplaneringen. Och det är ordförande, utan att ta ställning i sak till siffrorna hit och dit, så yrkar jag faktiskt på att tredje stycket, punkten 1.3 program och policies utgår. Och 2. Att förvaltningen får återkomma med förslag till implementering av programmen i ordinarie verksamhet inom angivna budgetramar. Jag hittade inte det du pekade på, Raimond. På sidan 4.
I bilagehäftet B, förlåt. Bilagehäftet B. Ja, just det. Sidan 4. Sista stycket kan man säga på den sidan. Vi ser här för de samma papper igen. Jag har i alla fall det här, ja just det. Där har vi det. Ja, det är den här, hela det stycket utgår från att förvaltningen får återkomma med förslag till implementering av programmen i ordinarie verksamhet och inom angivna budgetramar. Det betyder ju inte att man ska genomföra det 2015, men man kan ju tala om ett tidsplan. Men får jag bara ställa frågan? Ja. Absolut. Meningen med det är att de här handlingsprogrammen som är tagna nu, de är redo för att följas. Det behövs inga flera grupper eller någonting. Det är det du försöker säga med allt det här. Ja, vi har budget och vi har verksamhetsplan. Bra. Och jag är överens med dig på den punkten. Absolut. Det står i verksamhetsplanen. Ja, det står i verksamhetsplanen. Så att det här blir lite taftologi, eller vad säger man? Ja. Raimo Svensson. Alltså om det står i verksamhetsplanen, då står det ju fel här. Här står det ju att kultur- och fritidsförvaltningen kommer i nästa steg att ta fram tidsplaner för arbetet och övergripande handlingsplaner för olika insatser. Då, om det är så att det finns i verksamhetsplanerna, då står det ju fel här. Någonstans är det fel och jag tycker att vi ska ha en vanlig budgetprocess. Budget, verksamhetsplanering och sen gör vi verkstad. Och det är det. Ja. Får jag beskriva lite? Precis som du beskriver Raimo, så har vi uppfattat det som att vi ska bryta ner det i vår verksamhetsplan. Först skriver vi fram mål- och strategidokumentet, sen så utifrån era strategiska strategier och våra åtaganden så bryter vi ner i en verksamhetsplan. I verksamhetsplanen så står några av de mål som är angivna i kulturpolitiska programmet och idrottspolitiska programmet nedbrutna i åtaganden, förvaltningen och aktiviteter. Vid sidan om det så arbetar vi med att ta fram en lite mer gedigen plan för allt som ska göras utifrån idrottspolitiska programmet. Och likaså med kulturpolitiska programmet. Och där har vi, som då sträcker sig över en längre period, där har vi uppfattat att nämnden vill att vi kommer tillbaka och gör en beskrivning, så här har vi tänkt att lägga upp arbetet. Men det står redan i vår verksamhetsplan. Jag har inte sett, förlåt. Raimo. Jag har inte sett verksamhetsplanen, jag har ju bara sett budgeten. Och här pratar man om övergripande handlingsplaner. För mig är det någonting. Det står, jag köper gärna förklaringen, men det är övergripande långsiktiga planer. Det är inte handlingsplaner. Handlingsplanen är verkstad för mig. Då kanske vi uttryckte det. Ja. Men det var så vi menade. Ja, men okej, då tar jag tillbaka mitt yrkande och med spänning ser på verksamhetsplanen och dess genomförande. Du kommer få se en sak. Ja, Så, någon annan som önskar ordet? Christer Erlandsson. jag tror att man menar rätt så lika. Och det är det här med att vi kommer att utifrån idrottspolitiska program, om man tar det som ett exempel, kalla ihop idrottsrörelsen så fort vi har rätt att göra det, det vill säga efter 1 januari. För att då tillsammans med dem resonera kring det idrottspolitiska programmet, hur vi nu tar stegen. Vi har lovat och vi kommer att bygga 3 fullstora idrottshallar utöver den vid Vikingaskolan som är nu. Och det är vilken turordning som vi ska göra det här utifrån vad behoven är bäst. Vi kommer också att lyssna in med idrottsrörelsen och att de får vara delaktiga hur vi ska utveckla det idrottspolitiska programmet. Och vi kommer minst 2 gånger om året. En gång på våren, en gång på hösten har det här. Och det kommer vi också att ha när det handlar om den övriga verksamheten på kultursidan också. Så att alla är med och det är där i den processen jag tolkar beskrivningen i det 3:e stycket ligger. Så vi är redan här, det är bara det att vi äger inte rätt att göra något förrän vi har kommit till 1 januari. Men då, ordförande, då kommer det hända saker och ting. Vi kommer att titta på flera andra delar. Rosengård till exempel, där man har ett väldigt bra projekt för barn och ungdomar som inte har klarat skolan. I grundskolan, de grundläggande ämnena och likadant på gymnasiet.
där vi har diskuterat med Rosengård och de är beredda att komma hit och tillsammans träffa idrottsrörelsen för att se om det är några som är intresserade att vi kan applicera den delen här. Vi ska också se till på vilket sätt vi kan utveckla verksamheten i Hanveden. Och vi kommer att besöka Angered i Göteborg för att se om det är några idéer vi kan ta med oss hit upp för att utveckla den delen. Helt i enlighet med budget och det idrottspolitiska och kulturpolitiska programmet. Någon mer som önskar ordet? Är vi då redo att gå till beslut? Då finns det 2 förslag till beslut. Vi kommer att ställa dem mot varandra. Det finns enligt majoritetens förslag med Tobias yrkande på bifall till förvaltningsförslag till styrkan också Moderaternas yrkande till. Christer Erlandsson yrkar till eget förslag. Jag är enlighet med vad kommunfullmäktige fattade för beslut igår. Jag ställer de förslagen mot varandra. Kan vi fatta beslut enligt förvaltningens förslag? Ja. Ja. Kan vi fatta beslut enligt Christers förslag? Ja. Jag finner att vi har fattat beslut enligt Christers förslag. Reservationen. Ja, Moderaterna reserverar sig, Folkpartiet reserverar sig. Så, då går vi vidare.